Glöm inte bort att änglarna finns, att de är här för att se hur du har det, och de kan hjälpa dig fast de inte syns. Glöm inte bort att änglarna finns. Gudsmannen låt vid Sodom var fest, borta är bra men hemma är bäst. Tänkte han nog och skynda dig bort ifrån staden synd och stå hej. Gud ville rädda honom ändå, men när han inte kunde förstå att det på ondskan följer ett slut, förde två änglar fort honom ut. Glöm inte bort att änglarna finns, att de är här för att se hur du har det, och de kan hjälpa dig fast de inte syns. Glöm inte bort att änglarna finns. Det var en mörk och skrämmande kväll, aposteln Petrus satt i en cell. För att han trott och tjänat sin Gud, trots alla hetska makters förbud. Han skulle dömas dagen därpå, men från Guds himmel sände man då genast en ängel som utan prut öppnade porten, Petrus kom ut. Glöm inte bort att änglarna finns, att de är här för att se hur du har det, och de kan hjälpa dig fast de inte syns. Glöm inte bort att änglarna finns. Hur kan vi bära nöden ibland? Vad kan det vara för osynlig hand som räcker bägaren utav tröst när det är nattsvart i vårt bröst? Kanske en ängel in vid dig står och följer med dig vart du än går. Bibeln har lovat hjälp genom dig, så att vi alla ska hitta hem. Glöm inte bort att änglarna finns, att de är här för att se hur du har det, och de kan hjälpa dig fast de inte syns. Glöm inte bort att änglarna finns.